Så regnet ut där borta faktiskt. Nej. Vet du vad det är för någonting som du har där på den sidan? Det är, undrar om inte det är, kan det vara en sån där, kan det vara en mistlur? Ja, det är en sån som tutar när det är dimma. Jag kan starta den här med appen, ska vi se. Nej, ja, det gör inte det. Jo. Det är inte dimma nu ju. Kan du nu? Ah shit. Nu? Jaha. En gång till. Nej! Jo, nu. Jävla liv! Hur funkar det? Ja, det är, jag har wifi till den så jag kan starta den. Det är det sättet kan jag kan göra en gång till då. Nej, de ska ändå vakna här. Jag kör en gång till nu. Kör en gång till nu. Jag håller för mig. Ja. Oh. Det är rätt fräckt. Undrar om de blir förbannade. Men, många har jullov nu. Ja, och nu har de blivit... Har vi något kids eller så igen? Nu är de i alla fall vakna, det kan jag säga det. Jullovsungarna.